Vi är i Borås, mina damer och herrar. Hjärtligt välkomna till ännu ett avsnitt av Hela Sverige grillar. Som sagt, vi befinner oss i Borås och vi ska kolla vad folket kan leverera vid grillen idag. I förra avsnittet så var jag i Västerås och där var ju folket väldigt duktiga, roliga, sköna, allt möjligt. Men jag har hört väldigt bra om Borås, så jag är ju väldigt taggad idag. Jag tror verkligen folk kommer att leverera. Och jag hoppas ni är taggade på det också. Glöm inte att visa det genom att lämna en like på den här videon. Prenumerera jättegärna på kanalen om du är ny. Och skriv vilken stad jag ska till i nästa avsnitt. Sätter igång. Ja, nu ska jag i alla fall hem till en kille som heter Alexander och han verkar gilla grönsaker väldigt mycket. Jag vet inte riktigt vad han har fått det ifrån. Jag vet inte, hur kan man gilla grönsaker så mycket? Jag har ingen aning. Hur som helst, om han jättegärna vill bjuda på grönsaker får han hemskt gärna göra det. Det är ingenting som jag lägger i min godispåse så att säga. Men jag tycker det ska bli väldigt intressant. Vi får se vad han har bjussat på. Så, let's go! Där är vi. Nu har vi äntligen kommit fram här till Alexander, tror jag vad han hette. Vi får ju se här. Om man är hemma här och vad han har att bjuda på. Jag är fortfarande hungrig och jag är taggad på mat. Let's go. Ja. Hallå där. Hallå. Tjena. Hej, hur är läget? Det är bra, Kalla. Ja, jo då för fan. Du kom. Jag är här. Ja. Lite sent, sorry. Ja, men det är lugnt. Ja. Jag har ändå hållit på här lite i köket. Jag kliver på. Ja. Det här händer. Men ja. Du är redan igång, jag ser. Jag har faktiskt påbörjat en rödvinsås. Som jag aldrig har gjort förut. Nej. Så jag vet inte om det kommer bli... Ja, bra eller inte. Du, det luktar. Vi har bea i kylskåpet om det skiter sig. Okej. Ja, men det är bra. Bea ja. Går alltid hem. Ja. Men det är... Du har grill också, eller hur? Jajamän, den står där ute på allt. Ja, får vi dra... Det är resten blir på grillen. Gillar du matlagning och så här? Är det någonting du... Ja, så jag har alltid tyckt om matlagning. Så jag tycker mat är ganska gott och så. Jag har ju kört min hamburgerserie. Hade du helst velat bjuda på en hamburgare eller... Jag vet inte, jag tycker om att grilla faktiskt. Ja. Alltså, hamburgare känns lite också så här. Man har gjort ett par hamburgare. Jag tror ju att det känns som att de flesta kan göra en okej burgare i alla fall. Ja. Men alla kan inte göra men du vet, en schysst maträtt på grillen. Så, och plus att nu är det ju så mycket större än att förut var det. Du får bara göra en hamburgare, nu får du göra vad du vill. Förutom hamburgare helst då. det luktar jäkligt gott. Jag tror på det. Ja. Det här blir nog svinbra. Jag gör så att jag försvinner. Ja. Ett litet tag. Så tar du över showen och du kör ett race. Så lycka till. Kör hårt. Alexander heter jag. Jag är uppväxt i Sandared och bor också här. Och jag är 17 år gammal. Och nu ska jag bjuda Samuel på grillat. Det blir grönsaker, oxfilé, halloumi och bröd även. Och så har jag försökt göra då en rödvinsås. Men det är första gången så det kanske vi byter ut mot bea. Jag vet inte hur bra jag är på den. Tänkte det här med oxfilén att det bjuder säkert alla på. Och det är väl lite tråkigt egentligen, men sen så tänkte jag också att jag har ändå de här grönsakerna och brödet och även den här rödvinsåsen då, som förhoppningsvis ska göra den lite unik, min rätt, till skillnad från alla andra då. Men han kan säkert få en oxfilé eller två i den här serien, tror jag. Då ska vi se. Tar vi bort gallret först. Då kör vi på rejält med kol. Här. Ja, vi öppnar den här påsen också. Hur man nu öppnar en sån här, det vet jag inte ens. Ja, det var inte så svårt. Så, det räcker nog. Då lägger jag i den här. Och så dröjer det väl en kvart eller något innan vi har fått glöd på den här. Så med den här får glöd så tänkte jag börja med brödet. Det blir proteinbröd idag. Bra, ni skvätter överallt också. Och så 65 gram mjöl. Och så lite bakpulver, bara inte allt för mycket. Jag tyckte ha ganska platt bröd. Nu tar jag i salt och vitlökspulver för att få lite smak på brödet också. Men inte för mycket vitlök, för jag vill att det ska vara ganska neutralt. Så att brödet blir en kontrast till köttet. Men då är det bara att blanda. Jag kladdar ner mig totalt. Ja, vad är det? Tre ingredienser typ. Och så... Det är bara knåda i en minut eller två så att det går att kavla ut. Sen annars, jag brukar steka det här i stekpannan på typ 2 minuter på varje sida eller 1 minut på medelhög värme. Men det var ju grill idag så att det går väl att steka på grillen också. Nej men jag tycker jag är bra på grilla ändå. Det känns som att min maträtt ändå kommer vara lite unik jämfört med
Det är de andra. Jag hoppas inte att någon annan kör bröd på grillen. Eller alla de grönsakerna som jag ska göra. Det blir det som jag får vinna på. Jag vet inte. Oxfilé är ju gott och så, men det bästa med den är ju bara smaken. Den blir nästan svårt att göra så att den inte blir god. Det ser inte jättefint ut, men jag tänker jag skär av kanterna lite så att det blir bra. Fick käka något liknande på restaurang när jag var i Stockholm nyligen. Och hade blivit så gott som de gjorde, då har jag nog stora chanser här, tror jag. Brysselkål. Det är så jävla gott. Ja, då har vi grönsakerna här då. Så nu är det dags att dela dem bara. Shit, nu river jag hela här köket. Då tar vi och gör medeltjocka bitar. Moroten är så hård så att delar man inte den, då tar det flera timmar att grilla. Det här är jävla gott att grilla. Det måste ni testa om ni inte har gjort det faktiskt. Då tar vi på några brysselkål, jag vet inte. Lite sådär, nu fick jag i ögat också. Några tomater. Ja, nu är det dags för olivolja här och salt och timjan. Inte snåla där heller. Samuel är inte heller känd för att gilla grönsaker riktigt. Han är ju mer sån där köttätare. Men jag tänkte jag ska ändra på det idag. Det, från och med nu då blir det vegetariskt bara. Bönor och linser. Så. Tvätta händerna bara. Då sticker vi ut och steker det där. Titta vad fint. Lite för mycket till och med. Brinner det redan. Jag tror jag behåller den här. För jag vågar inte att grillen ska kallna. Ifall vi står här ute för länge. Men jag kan ta och stänga av den faktiskt. Sådär. Och så ska den upp lite så det inte blir för varmt. Var på alltihop. Nej, vi börjar med tomaterna. Är de tillräckligt stora för att få plats här? Annars har jag ett sånt litet galler där. Ska vi se, Samuel ska äta upp allting här nu också. Tänker inte slänga. Och så på med resten. Så, nu är det bara att vänta. Flippa på dem lite så de inte blir brända. Men ja, när mamma sa när jag pratade om det här att vad ska du grilla? Det är ju inte grillsäsong nu. Vadå grillsäsong? Det är väl alltid grillsäsong tänkte jag då. Förra nyår faktiskt så då blev det också oxfilé till lunch. Det var snö ute och jag tror det snöar också faktiskt. Men jag vet inte. Jag tycker alltid man kan grilla. Nu är det bara att vänta. Ja nu, det här är ju lite intressant. Jag hör ju mycket om grönsaker. Det är till 95% snack om grönsaker. Grönsaker kan vara nice, förstå mig rätt. Men jag föredrar ju kött. Jag är en köttätare. Det är det jag går runt på och livnära mig på helt enkelt. Kött bygger kött, brukar jag säga. Men jag kan ha fel. Så vi får se vart det här leder någonstans. Det luktar ju extremt, extremt gott här ute nu. Jag ska inte säga för mycket, utan jag väntar tills resultatet är framme. Nu kommer inspektören här. Vad hände med den rackan? Nej, jag vet inte. Ja, jag kallar ju de där för gröna bollar. För jag vet ju faktiskt inte riktigt vad det heter. Brysselkål. Bryssel, ja, så heter det. Ja. Men jag lärde mig det där. Det var runt juletider för kanske 5 år sedan. Jag hade typ aldrig sett det tidigare. Nej. Det är för att jag kanske inte hänger där runt de gröna hyllorna så att Nej, säga. Precis. Här är det ju lite roliga grejer då. Har du gjort någonting med det här? Eller varför luktar det gott? Är det bara, Nej, jag tog på bara olja och salt och timjan. Ja, ja det luktar jäkligt gott. Ja. Det kanske är det kemetylen kanske? Eller vad har du kört på kolen? Värme. Jaha, jo. Men är det någon tändvätska eller något? Nej. Ingenting? Nej. Ingen jävla tändvätska. Aha, okay. Du är emot tändvätska? Ja, jag vet. Alltså, jag brukar inte använda det. Jag har ju den här. Den funkar så... Ja, du kör... Okej. Okay. Ja, nu förstår jag. Varför. Ja, det är där på värme ifrån. Ja. Han har en sån här gaffel som är varm. Ja, det är egentligen det smartaste. Men okej. Och grönsaker, kött. Ja. Kommer det vara någon kolhydrat med i bilden? Ja, men bröden är ju kolhydrat, visst är det? Ja. Jag tänkte så här, potatisgratäng eller potatissallad eller något sånt. Ja. Så tänkte jag, men det är inget spännande med det. Nej. Eller så potatismos eller pommes frites. Jag var först inne på pommes frites. Ja. Och så tänkte jag, sötpotatispommes, det är gott. Sen tänkte jag, skitsamma, jag gör bröd istället. Så du har gjort ett eget bröd alltså?
Ja, det är ju inte mitt då. Nej. Men du är delaktig. Men jag men du har inte köpt färdigt plastpaket. Nej, alltså jag bakar bröd. Ja, precis. Så jag har aldrig lagat brödet på grillen då. Nej. Okej, den ska också upp här. Ja, precis. Den brukar ju stekas i stekpannan. Ja. Men det här är ju som en stekpanna, bara godare. Det är godare, ja, 100%. Ja. Nej, men fan, fortsätt med din grej här då, så kommer jag tillbaka sen. Nej, så jävla fint väder för grillen idag, va? Snöa hade du kunnat göra också. När det regnar, vad gör man då? Då tar man in grillen till kartporten. Får mamma köra ut bilen så grillar man där inne. Och vi har varit lite rädda om att det kan börja brinna för att det kommer så mycket rök och så. Men hittills har det inte brunnit, så vi fortsätter med det. Jag ska alltid åka emellan. Nej, men nu åkte den rakt tillbaka. Aj, jävlar var det inte! Ja, okej, den kanske inte är så jättegod, jag vet inte. Så. Och så... In med. Sådär. Så får de ligga där i, jag vet inte hur länge. Lägger bort skorsen så länge. Den är klar. Tomaten, den får jag vara riktigt försiktig med. Nu lämnar vi dem där inne. Och så stänger vi locket. Med den här. Luftcirkulation, annars dör elden. Nu har vi halloumi och så brödet här då. Så tar jag och jag börjar med det nu. Grönsakerna får ligga här och de klarar sig själva här borta i bakgrunden. Så då tänkte jag bara, då sänker jag ner den lite här nu så det blir varmt. Kör vi på brödet här. Hoppas vi att det går bra. Halloumi in. Ja, meningen är ju då att det ska funka precis som i stekpannan här. Men med mer grillsmak då. Aldrig testat förut så får hoppas att det går bra. Jag tror det ska funka. Ja, det går ganska långsamt här men nej. Titta, vad fint. Nu är perfekt. Och brödet. Åh, oh, shit. Hoppsan. Den blir ju kolsvart. Vad fan. Det gick lite fortare än jag trodde kanske. Nu är halloumin klar också. Då tar vi byttan. Så tar en titt på grönsakerna här. Jag får nästan, jag tar ut den och äter den. Kan vi se om den är hård eller inte. Lite för varm, eller? Det funkar. Köttet. Var la jag det? Fan är det jag ser? Nej, skämtar du med mig? Vad är det som händer? Nej men vad fan? Nej men... Hallå? Hallå? Jävlar vad det rök. Jag kan inte äta det här. Va? Jag kan inte äta det här, sjuk i huvudet. Ska jag äta det här? Ja just det, brödet också. Vad tänkte du här? Ja men du, det... Ja, det blir inget bröd helt enkelt. Det är det enda du har? Nej, jag har ju lite kvar. Lite, ja, den här kan du uppenbarligen inte. Jag glömde det. Ja, det där är ju... Det gick inte som planerat riktigt. Kanske. Det är lugnt. Vi har mer bröd. Ja, det hoppas jag fan att du har. Den skett sig. Ja. Nu hämtar vi nytt bröd. Ja. Jag har ju en liten kvar. Det blir inte lika mycket, men... Där är jag. Nu börjar... Sådär, titta. Snyggt. Jag vet inte, den har lite ojämn färg här. Ja. Så där lägger den. Ja, men det håller ett öga på den där så att inte den dummar till sig. Så den inte blir som sin tvilling. Nej. Oxfilé, salt, så. Jag tar inte på någon peppar än. Nej. För då bränns den. Gör det verkligen? Ja, jo, men det gör det. Hur smakar bränd peppar? Inte bra. Nej, okej. Okay. Det gör fan inte. Nej. Nej. Så den tar jag på efteråt faktiskt. Just det. Och den där är ju rejält saltad den. Jag gillar salt. Ja, men den ska jag smaka också. Ja, exakt. Ja. Ja, du, termometern. Ja, den är viktig. Ja, jag hämtar den. Den är lite sned här. Ja. Du vet, jag tänkte jag lämnar termometern så här i köttet. Jaha. Och så kan man se fortfarande hur mycket ja, hur varmt ja, ja. Det är. Ja, det gick ju inte jättebra, men nej. Den funkar fortfarande. Den där moroten där inne, den är ju kolsvart. Nej. Jo, för fan. Det är fint. Jag lämnar slutshowen till dig. Gör det? Ja. Ja. Vi får se ja. Vad som, om det är ett bra, ja, bra idé eller inte. Ja, nej, men exakt. Nej, men det går då. Hej. Det kommer bli för... Jag tror den blir för hög innertemperatur där. För jag hinner inte få färgen på den. Men förhoppningsvis blir det inte för illa. Jag vet inte, jag vill ha 52 grader. Den kommer väl upp till... Det får absolut inte gå över 60. Då dör jag. Jag vill lika gärna slänga. Jag tror vi tar och stänger locket. Ingen syrecirkulation. Nu jävlar.
Vad hände med glöden? Nu är ju all glöd borta. Men det gör inget. Det får så himla god smak med när man stänger locket. Det är extrem skillnad om man grillar med öppet lock eller grillar med stängt lock. Problemet är ju då, som jag sa, att det går inte att grilla med stängt lock på långsiktigt för att elden kommer dö. Men det här sista, då är det okej för att nu ska den ju alldeles strax dö ändå. Nu börjar närma sig här. Nu är uppe på 44, 45, 52 ska vi till. Då har vi perfekt rare, medium rare. Det ska vara blodigt inuti. 48, titta. Inte lång tid kvar. 49. Ja. 2 grader till. 51. Ah, skitsamma. 51. Nu är det enkelt. Åh, jag jävlar, tappade nästan köttet. Det var nära. Så där. Då har vi alla komponenter här. Och så tar vi några såna här. Lite morot. Åh, jävlar. Det är helt kolsvart. Det här måste han tycka om. Jag bryr mig inte om han inte äter grönsaker eller inte. Skorsen är god. Och så tomaterna. Vad tog alla tomater? Jag slängde på hur många som helst. Det är inga tomater kvar. Så. Halloumi. Och så brödet då. Då tänkte jag göra så här. Så tar jag och penslar olivolja på den. Sådär. Det är nog klart. Nej, vi tar lite mer salt. Salt är gott. Då är det klart. Där har vi den. Där är vi, i mål. Ja. Okej. Okay. Ingenting ser speciellt bränt ut här, om jag ska vara. Ja, det är för vi har mycket brända där ute på asfalten, ja, vet du. Ja. Det är så. Om jag vill ha det ska jag bara gå ut där och ja, precis. Lite. Right. Det finns alternativ. Nu, det här ser skitgott ut. Nu får du presentera lite. Vad är det som befinner sig? Ja, men vi har ju då oxfilén där. Och så har vi grillad tomat, squash, morot, brysselkål eller gröna bollar. Halloumi och brödet också då, som allt är grillat. Och så har vi den jättefina här rödvinsåsen som inte gick så jättebra, men sen har vi bilen. Nej, exakt. Det är inte mycket sås vi har jobbat med här. Nej. Men av det lilla som finns så kan väl jag ändå smörja ner det här på köttbiten, ja, tänker jag. Men är det här någon rätt gjort tidigare? Eller är jag en försökskanin? Du är nog försökskanin. Ja, och det är helt okej. Okay. Alltså de här grönsakerna och så, kött, jag har ju grillat det förut allting. Men det brödet är nytt och såsen är ny och kombinationen har jag inte ätit heller. Så det... Nej. Okej. Okay. Ja, men vi testar väl köttbiten. Ja, vi får se hur det ser ut. Det är ju huvudfokuset här, som jag. Ja, nu hoppas jag att den här rör inuti. Och inte rå då, såklart. Är du nöjd då? Jag är inte nöjd. Du är inte nöjd? Men den är nog god ändå. Det är inte så tokigt, alltså om du frågar mig. Det här funkar. Ja. Det är... Absolut, den hade kunnat vara finare, men... Ja. Den var bra. Det tycker jag. Ja. Absolut, ja. Hur var såsen då? Den var bra. Den var skön. Vad ärlig. Ja, jo. Nej, det var inte det jag tänkte säga. Jag tänkte säga att det var väldigt salt. Ja. Jag såg att du hade på lite mer salt här på toppen också, eller? Ja. Det räckte inte med det du... Nej. Nej, smackade på det i början. Men jag har inga problem med det. För jag gillar salt. Det är bra, det gör jag också. Ska vi se med brödbiten. Alltså, grillade grönsaker, det är jäkligt bra. Det är nice. Det är en helt annan grej än att bara käka raw. Det är ju det. Nu är det faktiskt gott. Och jag är ju lite så här, jag är inte emot grönsaker. Förstår mig rätt. Men det är så här, det smakar inte så jävla mycket. Det är en tråkig grej, känner jag. Ja. Men det blir ju lite mer karaktär i det och lite roligt då, när man grillar. Så det var bra. Och det var bra att du lade till det på tallriken. Det livar upp hela stämningen här, känner jag. Ja, tack. Bra. Jag ska dock vara ärlig. Ja. Det är för mycket salt på köttet, alltså. Ja, okej. Det är det. Det är det. Vill inte du ta en bit och känna själv? Jo. Nu tar jag hela. Det var lite salt, eller hur? Ja, fan, god ändå. Den var jävligt god. Det var riktigt gott. Men och nu får du tänka att jag är en grabb som älskar saltmat. Om det är någon som säger, ja, men jag gillar när det liksom ska vara lite skönt saltat. De hade ju tyckt det är lite för mycket. Så, men nu är jag petig och vet lite fel. Nej, men det är bra. Ja, brödet var jättenice. Men det är nice att ta, nu tar jag bröd och lite tomat och kött. Ja, nästa runda kör jag lite gröna bollar. Så här, ja. Det är lite så jag tänkte att... Ja, men mycket olika så att man får lite variation också. Jag tror inte att du behöver ha någon sås här egentligen. Allt var väldigt saftigt och gott och det är så här... Johan Jureskogs bea, den kan du ställa tillbaka. Den kommer inte jag bara, ja.
Du, det här gjorde du ändå bra. Alltså jag var lite orolig när jag kom ut och slog ett getöga vid grillen. Det ska jag väl säga. Mm. Men du löste det ändå. Och jag tycker du gjorde det jävligt bra med tanke på omständigheterna liksom. Lämna ett bröd där på grillen som blir helt marinerat där. Ja, du, jag vet inte. Ja, men vi lägger den där. Det händer inte. En tredje är ju också... Den är lika kolsvart den. Men den har ju också varit på en semester. Jag hade inte ätit den faktiskt. Nu var ju alla bollar lite så. Ja. Men om jag skär upp en liten bit här då, ifrån den. Vi skalar av det. Så. Men du, jag fortsätter avnjuta måltiden så kommer jag med lite bättre utvärdering om en liten stund. Gör det. Så skål på det här, va? Då har Sampe smakat maten och jag skulle säga att jag är ganska nöjd ändå. Det var ju synd lite att den här såsen att det blev så lite och också att jag då saltade för mycket. Men jag är ganska nöjd med köttet ändå. De flesta grönsakerna blev ändå helt okej och det känns som att som helhet så blev det ganska bra ändå. Det som jag tror att jag är mest nöjd med det är nog brödet faktiskt eftersom att jag aldrig hade gjort det förut. Och det där svarta brödet som jag brände från början, det var ju tur att jag hade lite deg kvar då så att vi kunde göra mer. Och ja, men det är nog det som jag är mest nöjd med faktiskt. Det som jag absolut kunde förbättra är ju då att köttet, att jag saltade för mycket. Det är lite svårt att veta tycker jag. Att det känns som att vanligtvis när jag grillar så brukar det bli för lite salt och så behöver jag salta efteråt. Och nu blir det då andra hållet, men ja, det är väl det som jag kunde förbättra. Jag skulle sätta en stabil 3,5 kanske av 5. Ja, inte mer, inte mindre. Nej, 3,5 får det bli. Ja, men det är en rolig prick där, vad fan. Skön som fan i grabben och han försöker ju verkligen. Det var bra, alltså ärligt talat, det var bra. Det som gick att äta var bra, sen var det lite bränt och det var lite för salt och sådär. Det kanske inte var det bästa jag käkat, långt ifrån det sämsta. Men jag hade kul här, jag hade på riktigt roligt. Skön aura, han var en riktig karaktär. Så jag menar helheten, trevligt och gott. Nej, men vad är det här? Nej, men det är en gåva från mig till dig. För att jag fick komma hit och smaka på dina trevliga grejer. Ja, men tack så mycket. Ja, det nej, men tack själv. Ja, jag hoppas att gillar det här. Det gör jag. Det behövs. Det här kommer användas på fysiklektionerna. Jävlar. Ja, då behöver man ha lite fokus, eller hur? Shit alltså. Ja. Tack så mycket. Inga problem. Men nu ska jag vidare och träffa lite kollegor till dig. Ja. Så får jag önska dig lycka till. Ja, detsamma. Hej, hej, hej. Tack. Dagens avsnitt är betalt samarbete med Anyfin, vilket känns faktiskt väldigt passande i dessa ekonomiska tuffa tider. Anyfin finns för att hjälpa så många som möjligt till en så bra ekonomi som möjligt. Och just därför tar Anyfin fram nya sätt att hantera din ekonomi så du kan spara mera pengar. Många kanske visste det, många vet nog inte om det, men Anyfin grundades faktiskt för att de såg att det är väldigt många personer som betalar onödigt höga räntor på sina kreditkort och privatlån. Och det här vill ju såklart Anyfin göra någonting åt, så med smart teknik och skippa lite mellanhänder och så vidare så kunde faktiskt Anyfin erbjuda en så låg ränta som möjligt till sina kunder. Det är inte så många som vet om det, men man kan faktiskt påverka sin ränta och få ner sin själva månadskostnad. Och det här kan du göra genom att använda Anyfins sänk din ränta-funktion i deras app. Där du helt kostnadsfritt skickar in en ansökan om att få ett lägre pris och bättre villkor på dina befintliga krediter, avbetalningar och privatlån. Så när du har skickat in din ansökan så kommer Anyfin granska den. De kommer komma med ett svar till dig om de kan fixa en lägre ränta till dig med bättre villkor och så vidare. Därefter då, när du har fått ett erbjudande av Anyfin om de nu kan fixa bättre villkor, lägre ränta, så får du lugn och ro, gå igenom det och känna och tänka lite om är det någonting jag vill göra, och så får du därifrån bestämma dig om du vill ta det eller inte. Tackar du ja till erbjudandet så kommer Anyfin betala av hela din skuld till din tidigare kreditgivare och så betalar du då istället till Anyfin med bättre villkor och lägre ränta. Så om du har kreditkortsfakturor, privatlån eller andra debetalningar upp till 300 000 kronor så rekommenderar Anyfin dig att ladda ner appen och göra en gratis ansökan i deras app och kolla om de faktiskt kan lösa någonting bättre. Tack Anyfin för att ni sponsrade dagens avsnitt och tack för att ni hjälper folk till en bättre ekonomi. Nu fortsätter vi kolla vad folk går för i Borås. Ja, här har vi ju faktiskt portalen, ingången och utgången till Borås faktiskt. Så jävlar, fy fan, det är så jävla djupt där inne. Här ska man passa sig lite för så man inte flyger ner här, för då är man fast, så att säga. Jag har ju koordinaten hit, jag kommer tyvärr inte kunna ge ut dem till er. Men här är den i alla fall, ganska sjukt att vara här, det är första gången och förmodligen sist också, jag går härifrån.
Ja, det är lite grått och tråkigt här nu, men jag kan tänka mig att det är säkert jättefint och vackert här i Borås under sommaren. Det är lite dystra tider just nu, men det är... Ja, fan. Vad är det bästa med Borås? Ja... Nu ska vi hem till en kille som heter Laurent och här ryktas det om köttiga grejer. Kött, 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 kött. Killen tidigare, Alexander, han älskade grönsaker och han var inte blyg med att bjuda på det. Så jag är lite sugen på mer kött nu, så det ska bli jäkligt intressant. Så nu går vi dit. Ja, då är vi framme här. Vi har kommit fram till, jag vet inte vad det är för område, men vi ska in i ett lägenhetshus nu. Och då blir man lite fundersam, aha, hur grillar man här? Jag har ingen aning, vi får se. Melker löste det ganska bra i Västerås med elgrillen i fönstret där, så det kanske blir någon sån där lösning idag. Vi får se helt enkelt, men vi kliver in helt enkelt. Tjena, vi kom rätt. Jajamän. Hallå, hallå. Lorenz. Ja, välkommen. Varför säger jag alltid så? Det är du som ska säga välkommen om du vill. Jäkla, hur lång är du? 207. 207? Jäkla, jag känner mig som en liten bebis här. All right, är det bara att kliva på det? Ja, tackar, tackar. Tja boys. Tjena, tjena. Det här kommer grillas. Okej. Okay. Den fina grillen. Grillmaster. Grillmaster, ja. Okej, okay. Har du köpt den här tidigare? Ja, en gång. En gång. Men okej, okay, men den här, men man kan köra med inomhus? Det hoppas jag. Det hoppas jag, okej. Okay. Den var ju ändå lite cool på något sätt. Alltså det ser ut som en, inte som en grill riktigt, om jag ska vara helt ärlig alltså. Men det är bra. Alltså så här, från början, tänkte du att du skulle göra någonting här på stekpannan? Nej. Det var från början, det var tanken. Men nej. Alltså, har du haft den här, eller har du köpt den här bara för det här, eller hade du den innan? Jag köpte den bara för det här. Nej! Okej. Okay. Men fan, det här blir nog bra. Alltså fördelen med elgrill, alltså egentligen den enda fördelen jag kommer på, det är att värmen kommer så här. Men om du vill beskriva lite av det du kommer bjuda på idag utan att säga för mycket. Ja, köttigt. Köttigt? Köttigt? Okej, okay. Inte mer än så. All right. Är du en liksom grillkung? Eller? Ja, hamburgare är bättre, men... Hamburgare är bättre, men det blir inte hamburgare, eller hur? Nej. Som vanligt, jag går iväg och gömmer mig. Showen är din, gör din grej, lycka till. Så kommer jag fram kanske någon gång under resans gång eller när det är klart. Känner jag till Laurent, jag är 22 år gammal och bor i Borås. Idag ska jag tänka grilla för Stampe på en grill. Det blev inomhus. Då är jag inte för grillande korgrill här utanför. Men det ska nog gå lika bra. Jag brukar grilla väldigt ofta. På vintern blir det lite mindre eftersom det inte är grillsäsong. Men nu när sommaren kommer så kommer det bli otroligt mycket mer. Idag har jag tänkt bjuda Samuel på en oxfilé. Ni får se själva, tänker jag. Jag fick reda på det här väldigt tätt inpå att jag skulle göra detta. Det var inte jag som anmälde mig. Så jag gör det mest för skojs skull så får det gå hela vägen. Jag tänker att vi slår på grillen här, så höjer vi värmen och så sätter vi på lite smör för att sätta på bröd på grillen. Så jag tänkte att göra med bröd till sampe med oxfilén. Det är inte egenbakat bröd, men det skulle gå lika bra. Tänker jag två rätt så rediga skivor. Någonstans där. Så kör vi på dessa två, tänker jag. Som vi sen ska slänga på grillen. Men just nu måste vi vänta till det blir lite varmare. Då den inte är så jättesnabb. Jag fick reda på att jag skulle grilla i förrgår. Så jag har inte haft riktigt mycket tid. Jag var tvungen att lösa grill också eftersom att det är ingenting jag hade. Grill löstes och nu är det bara att köra på, känner jag. Oh, jävlar när det blir mål där. Vi kollar på fotboll här för fan med boysen här. Mackan håller ju på att förbereda sig där inne då, som jag antar att det blir. Men ni sa innan att han gillar att äta mat. Ja, exakt. Och då borde han veta vad som är gott. Det där är så jävla sant. Ja. Det är det. Om en människa äter mycket mat, då vet man den människan vad som är gott och inte gott. Så det är sanna ord, sanna ord. Man kan väl inte riktigt göra en macka äckligt, känner jag. Har man schyssta grejer till den så kommer det nog bli bra. Jag har någonting framåt, det tror jag absolut. Nu ska vi kolla fotboll, jag är iväg med det. Då börjar det bli lite varmare så tänker vi slänga på mer smör. Så vi kan lägga på brödet redan nu. Och sen fortsätta med köttet sen, tänker jag. Sen slänger vi på bröden, våra två. Den är inte jättevarm ännu, men den kommer bli varmare. Sen här har vi köttet. Idag har jag tänkt jobba med oxfilé. Tanken var att vara vildsvin, men vi testade och kom fram till att oxfilén var bättre faktiskt. Men då tänker jag mig att vi kör på köttet på grillen. Så låter vi den vara där och få färg.
Och så länge medan vi väntar på köttet så tänker jag att vi ska fixa tillbehören till. Så det är inte jättemycket tillbehör till, men det är ju lite rödlök och så. Jag har tänkt mig. Sen har jag gjort en egen dressing tidigare idag. Och så lite gott att blanda till. Det är väldigt simpel, men jag tror det kommer bli jättebra. Jag lagar väldigt sällan mat. Det är kul att laga, men jag föredrar mer att äta maten om man får vara ärlig. Det är kul ibland, så det är inte ofta man får möjlighet att kunna laga mat, till exempel till Sampe. Så man får ju ta möjligheter när man får. Så nu är vi så. Jag tror nästan man kan vända på brödet snart. Så kör vi på det. Det är en redig köttbit, för jag tänker mig Sampe gillar kött. Jag tror inte han vill ha så mycket grönsaker. Det är inte den bästa grillen om man säger så, men jag tror den ska göra jobbet. Testat den tidigare idag en gång. Den duger om man säger så. Det finns bättre. Jag hade gärna velat ha en Weber, men det fick bli en grillmaster. Jag tänkte köra kolgrill från början, men jag vill inte bli utskickad i lägenheten, så vi kör på en elgrill istället, tänker jag. Så hon bor kvar också. Ja, hur går det här inne då? Det går strålande. Ja, men nu ligger ju köttbiten här. Det är en redig köttbit om man säger så. Vad är det som ligger på? Vad är det för något? Det är en oxfilé. Ja. Det är mer så vet jag inte, det är en oxfilé. Mm. Sen ett par bröd. Så de ser jävligt schysst ut, de här. Det blir fras. Det blir riktigt fin yta. Ja. Så. Men okej, du ska göra någon typ av köttmacka då, antar jag. Kan man ungefär säga. Ja, jag hörde att du och grabbarna var ute igår. Det kan stämma. Vart det stökigt? X och Y. Ja. Fan, det funkar ju bra med grillen. Öppna fönster bara lite. Eller? Det löser alla problem. Ja, ja men verkligen. Nej du, men det här ser ju jävligt schysst ut va? Det är väldigt köttigt, brödigt. Ja. Men jag tänker det är lite av ditt hemma. Så. Ja, nej, men jag älskar kött och jag älskar bröd. Det är väl nog schysst. Inte så mycket grönsaker så. Nej, jag kan säga att grabben var oss tidigare, han älskar grönsaker. Det var väldigt mycket grönsaker på tallriken, dock så var det nice. Men här skippar vi det. Då har det kommit till helt annat. Ja. Nej, men kul. Ja, men kör hårt. Fortsätt. Brödet ser väldigt bra ut. Så jag tänker att vi kan börja med att fixa ordning själva måltiden tillsammans. Jag har då tänkt att lägga upp det på en träbräda. För man äter ju som sagt med ögonen också. Så jag tänkte att det är lika bra att det ska smaka gott och se gott ut. Så blir det mycket mer tydligare. Sen i botten har jag tänkt mig lite pesto. Jag har faktiskt ingen aning om Samuel gillar pesto, men jag tänker pesto är väldigt gott. Det brukar oftast gå hem, så jag håller tummarna att han ska gilla detta också faktiskt. Ser köttet få bra färg också. Jag tänker att vi lägger köttet på sidan lite så att hela biten får fin färg. Jag tänker att vi vänder på köttet här för det börjar få fin färg. Så lägger vi på lite mer smör. Man kan aldrig få nog av det goda, man ser så. Se. Så. Till slut så kom den på plats. Då ser köttbiten ut att vara redo. Så tänker jag att vi tar bort den och så skär vi upp den i mindre bitar. Så vi sen ska lägga på själva sandwichen, eller man ska säga. Sen så ska vi köra på lite rödlök på botten. För lite grönsaker i alla fall. Så. Och sen så slänger vi på köttet. Sen har vi lite sås här också. Det är en hemmagjord sås. Det är lite gott att blanda i den. Lite vitlökssmak. Lite ost och så. Lite olika smaker, men den är väldigt god faktiskt. Så den kommer nog vara riktigt bra. Så lägger vi på en redig klick här. Så. Då var den klar. Är det klart? Jajamän, det stämmer. All right, var ska jag sitta? Här? Det går superbra. Okej. Ja, men kika där. Sen lite musik om du önskar. Ja. Sen, jag vet inte om du behöver den, men jag tackar och bockar. Men du, den här är alltid trevlig va? Men den har vi. Den har vi sidan av. Men okej, jag gillar schysst träbräda här också, man blir serverad på. Men berätta då, vad ser jag framför mig? Det är bröd som är grillat. Sen lite pesto i botten. Rödlök, redig köttbit och en egen sås på toppen. Okej. Så det är väldigt simpelt. Är det någonting du har gjort tidigare? Eller jag har en teskare där? Vi kan säga att du har en teskare. Ja, det såg ju då förra grabben också om sin rätt. Så det är lite kul. Men det är bra, jag gillar att ha en teskare nu. Det är bra. Är vi nöjda med köttet? Alltså. Köttet är faktiskt väldigt nöjda. Det är bra yta. Ja.
Sen den blev inte så torr heller, så köpte jag väldigt nöjd med. Det var ju väldigt, väldigt saftigt. Det var ju absolut inte torrt. Ska vi se, jag tror jag käkar så här istället. Får vi en rejäl tugga här, va? Mm. Det här är ju slakt. Det är slakt. Va? Mm. Riktigt bra. Det är så du skulle behöva ha en rebbe med mig idag. Du är ute igår och grejer. Man vill ha lite så här vakit käk. Får du ha den istället? Nej, men det där var riktigt bra. Vad sa du? Vad var det högst upp? En sås. Mm. Vavsås. Majo, vitlök, lite parmesan. Mm. Lite gott och blandat. Mm. Jag hade testat den förut. Nej. Den kom fram för 2 timmar sedan, såsen. Så... Men det var bra. Jag var väldigt nöjd med såsen faktiskt. Ja, den var riktigt god. Men jag tycker så här, ingenting blev för mycket eller stack ut. Utan man känner pesto, man känner rejäl köttbit och allt vad det är. Det var skitgott. Jag måste säga det. Jag gillar det här. Det här är ju så nära det kommer en burgare, kanske. Fast det inte är en burgare. Och det är kul. Men du, jag ska smaska i mig den här, öppna den här burken och njuta lite. Så lägger jag lite mer review sen jag är klar. Kör vi. Skål! Det kändes väldigt bra faktiskt, jag är väldigt nöjd. Det kunde varit lite mer saker på, men jag ville att det skulle vara simpelt och enkelt. Så hela gick ner i alla fall, så den måste ha fått godkänt, hoppas jag. Jag hade kunnat köra på lite mer grönsaker, det var ju väldigt lite grönsaker, lite rödlök bara. Så lite mer grönsaker hade varit fint för kameran och... Kanske lite godare. Jag tycker köttet faktiskt blev väldigt bra. Det blev väldigt saftigt, så det var väldigt kul faktiskt. Så jag var rädd att det skulle bli väldigt torrt. Jag var på för länge, men jag är väldigt nöjd faktiskt. Åh, grabbar. Det var så jävligt bra. Ni gick missa någonting. Ni var också ute igår. Ja, sen. Du är lite förstörd, eller hur? Ja, helt. Ja, du om någon hade ju verkligen behövt den här mackan. Det är så. En, alltså, flottig, fettig, köttig, grisig, slaktig... Sladdrig macka. Okej, okay, det var inte sladdrig, men det var slakt som fan. Nej, det var faktiskt jävligt bra. Och jag käkade upp hela, bara direkt. Snabbt som fan gick det. Men jag tror det är någonting det där med, alltså kött, bröd och sås. Det är ju liksom, det är ju ganska nära en burgare. Och burgare är ju fortfarande lite av en favorit kanske. Vad vet jag. Nej, helt ärligt, det var faktiskt jäkligt bra. Jag har tomtort här. Hoppas gillar ramenade och lite peanut karamell. Det låter superbra. Eller ja, har du testat mig innan? Jävlar. Okej. Okay. Ja, men grymt, jag säljer den här. Nej, men du har ärligt talat. Stort tack för att du kom hit. Tack. Och käka en dundermacka. Så får vi se vart det här kalaset leder till. Du kanske är bäst i hela Borås, då hör jag med. Så får vi se vad som händer då helt enkelt. Tack, tack så mycket. En gång. Tack. Ha det bra. Tjena, tjena. Samma. Hörrni, nu har jag snart gått igenom halva Borås här. Nu ska vi hem till en hemlig gäst, vågar jag nästan säga. Eller gäst och gäst, det är jag som gästen. Och det ska bli väldigt, väldigt intressant. Den här personen har ju varit med på kanalen tidigare. Men jag har aldrig varit hemma hos honom. Nu drar vi. Luktar lite båt, lite hav, lite sjö, lite kapten kanske. Ja, vad vet jag. Jag tror vi börjar närma oss någonting, va? Är det kaptenen eller? Ja, gott folk. Då har vi kommit fram till ännu en deltagare, en person här som vi ska hem till och... Kolla vad som bjuds på vid grillen här. Och det här ska bli jäkligt, jäkligt intressant. För jag kommer till en väldigt fin liten sjö här. Så väldigt, väldigt fin view. Ska vi se vem som befinner sig nere. Hallå där! Nej, men skepp och hoj, Sampe! Skepp och hoj, skepp och hoj! Välkommen hem till kaptenen. Ja, tackar, tackar. Titta där! Oh, jäklar! Tjena, katten! Hallå där! Okej, okay, men okay, det här nere händer då, antar jag. Det här det händer. Ja. Det här är min strand. Det här är mitt utekök, som du ser. Utekök, inte så avancerat. Jag har en god, stor stekhäll. That's it. Jag kommer ner direkt. Kom ner, häng på. Vilken jäkla ställe du har. Ja, tack så mycket.
tack, tack. Jag kan tänka mig på sommaren också, ja, dessutom. Du är magisk här. Man kan ju stå här i timmar. Hej, hej, hej. Välkommen. Ja, alltså det är helt magiskt. Och då har vi båten här. Ja. Och så åker vi ut här och åker vattenskidor ute på sjön. Ja, just det. Och har det riktigt gott. Så sommarlivet här är riktigt gott. Det är faktiskt, ja, det här är faktiskt vattentäkten för Borås vatten ut till alla det kommunala vattnet. Okay. Så det är väldigt rent och gott vatten här. Okay. Och här har jag mitt utekök. Ja. Här står jag med mina stekhällar och gottar mig. Ja, verkligen. Så ofta jag kan. Verkligen, ja, verkligen. Men det ser jag. Ja. Men nu blir jag lite sugen. Det ligger massa god saker framme. Ja. Ska vi gå fram och kolla? Ja, men det gör vi. Ja, ja, ja. Alltså när vi skrev lite med varandra, ja, vi har skrivit extremt lite inför det här. Ja. Alltså det är bara nästan det var ingenting. Liksom, ja, precis. Och du sa att jag bjuder på någonting som du aldrig har smakat tidigare. Ja. Är det det här? Jag tänker, det är ju påsk, va? Ja. Vi snackar påsk, ja. Och då är det ofta, det är ju lamm och lax och ägg är ju just väldigt det, stort. Just det. Då har jag tänkt att vi ska pyssla lite grann, du och jag. Vi ska jobba lite grann. Det blir, här kommer katten, hon är nyfiken. Det är, ja. Har du ett namn där eller? Katten Mat. Oj, se. Ja, men så. Okej. Du, jag var ute på en strutsfarm utanför Borås igår. Oh. Och hämtade ett alldeles nyvärpt strutsägg. Alltså. 1,3 kilo strutsägg. Det här är på riktigt. Oh shit. Ja. Oh my god, jag har hållit den. Och den var alldeles varm när jag fick den så. Ja. Så det finns en gammal strutsfarm där ute, Romsås strutsgård. Men okej, okay, alltså, det här är på riktigt alltså? Ja, ja, det är på riktigt. Jäklar. Och den har jag tänkt att vi först ska göra en bombardino. Du har varit i Alperna, jag vet inte om, ja, det finns mycket i Österrike. I Italien så är det vanligt i varje fall. Ja, ja. Nej, men jo, men jag har hört om det här. Det är alltså en äggtoddy, en varm äggtoddy som vi blandar i mycket god whisky. Ja, just det. En stark varma grej, så lite grädde på toppen. Okay. Och sen så ska vi laga en sån där spansk frittata, en spansk omelett på resten. Som vi laddar i mycket potatis. Du är ju träningskille, ja, så jag har, ja, spenat i överflöd. Ja, okej, okay, ja, men det och det vi. Är alltså en riktig proteinbomb är det. Ja, jäklar, ja, det behöver jag. Så det blir en bombardino och sen har vi proteinbomben El Grande. Ja, det här, ja, okej, okej, det här, detta, det här kan ju inte bli dåligt. Nej, nej, vi ska ju göra det tillsammans. Ja, precis. Så att, ja, jag lägger tillbaka nu. Ja. När jag får gäster hem, då är det alltid champagne som gäller. Ja. Så häng med, så går vi bort och hämtar den flaskan. Ja, okej, okay, är den här borta? Ja, okay, ja. Vi bor ju väldigt litet här, va? Så vi har inte så mycket kylskåp. Så jag stoppar ner drickan i sjön så får det kylas ner där. Ja. Så här... Där, där. Har jag... Ja, det är ju den grande. Den ligger alltid där på kylning, den stora. Ja, den ligger där. Ja. Ja. Fast denna ska vi ha idag, tänkte jag. En gula enka. Ja. Och den, det är en 9 liters, så den ligger alltid och väntar där på, på bättre tillfällen. Så. Du, jag har en 6 liter som, ja, jag haft i en trälåda i nästan ett år. Och jag öppnade upp den från trälådan i förrgår. Ja. På min födelsedag. Ja. Och jag tycker den är hur stor, ja, som helst. Ja. Det där, man ser ju inte, det är sjukt. Men när kommer den poppas? Du, alltså det här är ju lite pinsamt, jag ska ta det. Jag ska dra storyn för den då. Det var jag och Vilda Kocken, vi ställde upp i Hamburg-SM, ja, just det, i höstas. Ja. Och där kommer vi då liksom och tänker, ja men det är ju inga konstigheter, det kommer vi att vinna, du vet. Han är ju duktig kock och jag har smashat otaliga hamburgare här, ja, och sådär, tänkte jag, men det är inga konstigheter. Så då tänkte jag, nej men jag köper väl med mig en flaska champagne så vi kan sabrera. Mm. Och då tar man naturligtvis en 9 liters. Så. Och vi kommer till Hamburg SM, det är bara knökat med deltagare. Vi har ju ingen självinsikt alls. Vi tränar ingenting inför detta. Villa Kocken kommer hit kvällen innan. Vi kör träning här nere i 2 timmar på kvällen och får inte ihop någonting. Sen står vi ute på hamburgaren och försöker få ihop hamburgare. Och han friterar tunnbröd och lägger i. Och det är blåbärssylt i hamburgare. Och det är bara massa grejer och sådär. Och där är det fullt med sådär, unga kids i din ålder som bara är så fruktansvärt bra alltså. Uh-huh. Jag tror till och med det var en kille som gick i högstadiet utanför Stockholm som kom med 3-4 eller någonting sånt där. Oj. Och då tänkte jag att den ska vi sabrera när vi har vunnit. Ja, det var men lite vi, det jag väntade på. Ja, precis. Men vi kom typ så där sist eller mitten eller någonting. Jag vet inte ens var vi kom så. Så vi åkte därifrån med svansen mellan benen. Okej, okay. Så den ligger där tills du har kommit etta i någon typ av... Ja, i någonting. Någonting. Ja. Eller någonting som är värt att fira. Där man är många så. Ja. Den kan komma fram där som helst. Okay. Men denna ska vi ta idag. Ja. Det var en lång historia. Ja, nej, men det var, ja, intressant. Ja.
Men vi köper den. Vi köper den. Hade du sabrerat någon gång när vi var på Skeppsholmen? Nej, det var Joppe. Varsågod. Det var Joppe som gjorde ja, det, va? Ja, exakt. En riktigt snygg sabrering dessutom. Den var grym. Ja, den var grym. Så då är det din tur, sabrera nu, när du inte har Joppe med. Nej, precis. Men det, då var det ju det var lite matematik på hur man gjorde det, om jag minns rätt. Var det inte det? Man skulle hålla... Ja, lite graderna på flaskan. Ja, då, lite grann sådär. Och han är ju filosofen i sammanhanget. Exakt. Då, så att... Därför blir det inte hamburgare idag. För jag vill inte göra hamburgare om inte Joppe är med. För han är verkligen, han är finsmakaren. Han har koll på, ja, du vet. Verkligen. Du och jag, vi äter ju bara. Vi äter bara, exakt. Då är det väl lite mer än att sabrera den. Nej, förväntar inte att det kommer bli snyggt. Eller vara perfekt. Jag är helt övertygad om att det kommer bli väldigt bra. Det som är viktigt att tänka på lite grann. Just det, vi pratade om du sa matematiskt. Ja, men det är lite, jag får ju känslan av att det är lite matematik i det här. Det finns ju en limning på flaskorna. Där ser du något lite streck. Ja, precis. Och där ska du bara låta själva den här glida uppåt. Ja. Och hur hårt? Ja, alltså nu är ju du en man med kraft, va? Men ta det lugnt. Okay. Gör det. Och så kan du sitta dit uppåt också. Så vi inte tar över stekhällen. Och så håller du lite... Ja, men precis. Så lite snäckt. Lite snäckt sådär. Ja. Det kommer att gå alldeles utmärkt. Då kör vi. Ja, då kör vi. Här nerifrån eller lite, kan jag börja här typ? Ja, du kan köra där också, absolut. Ja. Oj, oj, oj. Okej. Okay. Oj, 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 oj. Den var ju bra, eller? Vilken sabrering. Ja. Det där var klass var det. Och du ser också vad fint den skar av sig. Det här, det här, mina vänner. Det är godkänt. Detta är en sabrer. Så vi lägger den bland de andra där. Men då höll jag upp här lite då. Absolut. Skål. Då, skål! Skål! Invig vi detta avsnittet. Verkligen. Välkommen till Borra. Ja, tack så jättemycket. Du, jag tyckte ju... Det här var väldigt intressant. Ja. Det här är ju ingenting som jag har käkat tidigare. Jag inte. Vad jag vet. Och du har inte ätit strutsägg heller? Ingen strutsägg. Det här är rökt struts. Rökt struts, ja. Precis. För det ska vi ha i omeletten här sen. Precis. Hur vanligt att man käkar det här? Ja, hur vanligt? Det finns ju ett antal strutsfarmar runt omkring i Sverige. Ja. Denna som finns strax utanför Borås här, de har väl hållit på i... Jag var där igår och hämtade strutsägg. Jag tror de har hållit på sedan 95. Oj. Och de har en besättning och driver upp, eller odlar heter det väl inte, vad heter det, de har, föder upp strutsar och så skickar de dem till slakt och så gör de hamburgare av det, de röker produkterna, du kan köpa strutsfilén och steka hemma och sådär. Så att det är ett väldigt exklusivt kött egentligen. Ja, men det låter ju verkligen. Men det finns ju inte på ICA så. Nej, och jag tänkte på det där med ägget. Ja. Alltså hur, är det lite speciellt, lite rare att få... Det här är rare, på riktigt. Det är rare. Ja. Men alltså, för man har ju, det är inte så ofta man hör talas om strutsägg. Nej. Men då har jag köpt ett strutsägg. Det känns som att det här kan jag absolut inte bara kliva in på en butik och köpa. Nej. Det här är lite exklusivt. Och det köpte jag av honom där. Han var lite sådär att, för det här blir ju egentligen en kyckling. Som han då driver upp och säljer köttet av sen när han slaktar. Så han säljer inte så jättemånga strutsägg. För han vill ju naturligtvis få kycklingar av Hur ofta lägger de ägg? Vad var det han sa? Det var rätt många faktiskt. Över 100 per år. Okej, okay. Och det är så pass. För vi har ju höns hemma. Och de lägger ju alltså under vår, sommar, höst ett ägg om dagen. Ja. Under vinter så kan de lägga ett, två i veckan. Ja. Så, men rent spontant så känns det ju att de ploppar inte ut ett sånt här om dagen. Nej, men jag tror att det var en bra bit över 100 per år i varje fall. Så det blir kanske varannan, var tredje dag så kommer ut ett ägg. Ja, det är ändå imponerande. För den väger... Otroligt mycket. Den väger 1,3 kilo. Ja. Och det motsvarar 24 stycken ägg. Shit. Ja. Och den tänkte jag nu att vi ska öppna och så ska vi ta hand om gulan och så ska vi göra en frodig bombardino på den. Okej. Ja. Den här får du öppna. Den här tänkte jag att vi ska öppna tillsammans. Om du håller den där. Jag var förbi bygghandeln igår och köpte en bågfil. Jaha, ja. Det har jag fått tips om. Det vi ska göra nu, det är helt enkelt att... Du sågar ägget där då. Ja. Har du gjort det tidigare? Aldrig. Det här kan gå upp pipa. Ja. Det här är ju det mest intressanta jag har varit med om på länge, om man ska vara helt ärlig. Ja. Och sen ska vi bara knacka till lite grann. Ja, just det. Sen lyfter man på den. Ja. Jag känner mig som en sån här snickare. Ja. Alltså det är ju tjockt skal. Ja,
Det är tjockt skal, men samtidigt så kan de gå sönder ganska lätt. Så om man tar två ägg mot varandra så är det ganska lätt att de kan spricka. Okay. Jag var inne på byggaffären igår och så sa jag vill köpa en bågfil för jag ska öppna ett strutsägg. Ja. Hon fattar ingenting. Hon bara tittar på mig. Vad är det för galning? Men sen så sa hon denna, ta denna, för det är metallblad. Ja. Så den ska nog funka till strutsägg. Okej. Okay. Hur märker man när man börjar närma sig? Det är om det kommer upp en klo, du vet. Jaha, okej. Okay. Ja, då vet man att... Nu ska vi sluta. Ja, precis. För då gör det ont. De hade 3 stycken hönor, eller vad heter det, honstrutsar. Ja. Och så var det en hane då. Och när jag kom in i laggården, då var det hanen som låg och ruvade på detta. Tog han en stor pinne och bara skickade bort hanen så. Så ja. Gick han in i och tog ägget från honom. Ja, just det. Strutsfarm, det låter inte jättevanligt. Det kanske blir såna här licensierade strutsäggsöppningar. Ja, verkligen. Ska vi... Alltså den var ju bra mycket djupare än vad jag trodde. Ja. Oj, jag blir på gång. Ja. Det är som de här dinosauriefilmerna. Ja, verkligen. Va? Jurassic Park. Okej. Okay. Nu tror jag de här strutsolarna som ser det här, de kommer bara skratta åt oss. Ja, bara på med. Nu. Oj, jäklar. Oj, jävlar. Men du, nu ska vi ha lite gula också. Jag ser att inte hela, eller? Nej, men lite grann. Vilken jäkla gula. Den är enorm. Ja. Sjukt alltså. Ja. Det är ju så stort, vet du. Och detta ska smaka ungefär som en vanlig hönsgula. Ja, okay. Så att det är inga så här konstiga smaker. Utan. Nej. Sen ska vi ha till bombardinon. Vi kör i det. Det där kör vi omelett av. Ja. Kan du vispa lite grann här? Det löser jag. Kör vi socker. Rejält med socker i den. Vi kör i lite champagne i den. Okej. Och så nu får du vispa utav bara helvete. Det löser jag. För det ska inte bli äggröra då. Utan Nej. Vi ska få ett riktigt gott skum. Hur ofta står du här nere och lagar mat om det är, ja men vi säger juli, augusti? Månad. På sommaren, vad kan det vara? 4 gånger i veckan i varje fall. Vintern så här, det beror på, men det är ju i varje fall det veckoavsnittet vi gör. Då blir det en gång i veckan. Ja. Men sen, periodvis kan det vara varje dag också. Och sen har vi en whisky. Kolla där. En svensk single malt whisky. Och den ska jag gilla. Den ska jag gilla. Ja, nu får du fan med vispa så du inte blir varmt i botten. Ja, nej. Absolut. Jag har ju inspirerats av din serie innan. Du åkte hem och lät dina följare göra hamburgare. Just det. Så jag åker hem till mina följare och de får laga mat på stekhäll. Nej! Jo, så att jag blev så jäkla inspirerad av det. Så när jag var uppe i Värmland och gjorde detta för några veckor sedan så finns det en värmländsk single malt whisky som jag fick av honom som en present innan jag åkte därifrån. Ta med denna, sa han. Ja. Så den ska jag förära oss med här idag. Okej. Jag får krampa armen här. Hur länge ska jag köra? Vad är fördelen med ett stekhäll jämfört med en schysst stor grill till exempel? Jag har ju aldrig varit en duktig grillare på något sätt. För mig så har det alltid blivit torrt eller det har blivit bränt eller så har det tagit för lång tid. Mm. Och du vet när man kommer hem från jobbet och familjen är hungriga så ska man köra igång grillen. Alla vill ha mat samtidigt och sådär. Det tar lång tid så vidare man inte har en gasolgrill eller någonting då. Men just stekhällen är ganska förlåtande på det viset att man kommer igång väldigt fort. Du steker köttet i sina egna safter så att säga. Du har kvar alla aromer i stekhällen. Just det. När du steker köttet till exempel, det som blir över sen kan du göra en god sås av så har du med alla smakerna där. Sen är ofta jag och frugan, vi står och lagar mat för bara 2 personer. Kommer barnen hem och kanske släkten eller någonting, då kan vi stå och göra för 22 personer. Ja, men det är det. Alltså, det är mycket yta att jobba på. Det är ju en social plattform också. Man står runt så här och man kan ha, som vi här, vi har champagnen här. Och du har råvaror här, du står och hackar, du står och grejer. Men vi kör väl i lite gott i den också, va? Eller hur? Ja. Där ja, snålar inte. Nej. Vispa på det här nu, det här. Och sen var på ICA och köpte spraygrädde också. Ja. Nu börjar den, ser du det? Nu börjar ryka lite gott här. Ja, just det. Hur mycket har den här då? Kör på bara.
De kör så mycket i Italien. Ja. Det är de jag är inte på jättestort fan av det, men jag gör det bara. Men kör du så mycket du vill ha på din? Ja, men något sånt där duger väl, eller? Ja. Får vi se om vi har lyckats. Ja. En Bombardino på strutsägg. Ja, det här skål. Är ju... Det här ska bli så intressant. Då kör vi. Det var krut den här. Ja, det var bra skjuts du. Ja. Ja. Men den var god. Det var bra, ja. Ja, herregud. Jag vet inte om vi är först i Sverige, men jag skulle kunna tänka. Det är ju inte många som har gjort en Bombardino på strötsägg. Alltså, rent spontant så känns det ju verkligen inte som det. Så jag vågar nästan säga att vi är i alla fall på en topp 5-lista där. Ja, mm. Vi tillhör i alla fall de 5% av den svenska befolkningen som har druckit det. Ja. Ja. Förutom strutsfarmarna naturligtvis, de sitter ju hela påsken och bara pimplar sånt där. Så. Men nu ska vi jobba lite grann. Vi kan inte bara stå här och gotta oss och dricka och sådär. Utan då kör vi en spansk omelett. Om du tar och vispar ihop all den där vitan och gulan där. Ja. Du kan ställa dig här. Eller du får stå här till och med. Nu har katten tagit din plats, är du det? Nej, det är inte okej. Jag tänker att vi kör... Man ska ju ha någon slags vätska, jävla. Vi kör öl i den. Vi hade champagnen i våran Bombardino. Just det. Egentligen kan man ha grädde eller mjölk eller någonting sen. Men jag tänkte vi kör öl i den. Får vi så här riktigt frodiga det låter bra. Öltoner i den. Vad är dina favoriter på när du grillar och sådär? Det... Jag såg ju när ni gjorde någon macka förresten. Ja, precis. Är det en av favoriterna? Nej, men eller testa vad... lite nytt. Alltså, man har gjort väldigt mycket burgare och sådär. Ja. Så det vi gjorde då var att vi köpte två schyssta entrecôte-bitar med bra fetthalt. En la vi bara som en puck nästan. Ja. Och den andra biten så skar vi upp den. Körde lite chili mayo, en ost som låg som i en sån här förpackning. Alltså, man visste inte hur den såg ut. Men så det var ju intressant. Den var jäkligt god. Jag har alltid sagt att väddosten är ju den bästa. Ja. Och det är det ju när det kommer till hamburgerost och sådär va. Men det här var någon typ av cheddar och chiliost. Extremt gott till mackan som man sen brer på med smör och steker lite lätt sådär. Så det var riktigt nice. Men jag gillar ju att testa med nytt hela tiden. Ja. Så är det ju. Men jag tycker att mackor det är ju nästan lite som burgare. Ja. En otroligt stor värld som går att kombinera på många olika sätt. Och här har jag då lite rökt strutskött som jag tänkte att vi ska... Ja. Varför kan man inte köpa där inne på butik? Vad tror du är anledningen? Tillgången tror jag är ganska begränsad. Ja, men typ en saluhall eller något sånt där? Det finns nog säkert, tror jag. Om du går in i Östermalmshallen är det möjligt att det finns struts. Och denna tänker jag helt enkelt att vi skär ner lite grann. Ja. Kan man, vad ska jag göra med det här? Äta. Jag kan äta rökt strutskött där. Ja, just det. Ja. Sen är jag så behandlad. Det här var gott. Jäklar. Så om vi tar den och så smuttar vi på strutstoddyn och rökt strutskött. Ja. Där är vi nog ensamma om i Sverige i varje fall. Ja, men det är vi nog. Den kombon där. Är bra. Sjukt bra. Mm. Nej, men smörgåsar är bra. Och burgare är ju roligt också. Det har blivit en ruggig trend. Verkligen. Man ser ju alla sociala flöden, de bara är hur mycket burgare som helst. Verkligen. Och egentligen kan man tycka att det är kan bli lite enformigt. Det är ju fruktansvärt gott, så jag förstår ju det så. Va? Men egentligen, det är ju kött, ost och bröd. Ja. Men vad är din favoriträtt eller något sånt där? Att grilla eller laga generellt? Svensk husmanskost. Mm. Vad ni gamla krogklassiker kan jag tycka är gott. Biff Rydberg, sådana enkla, goda, rena smaker. Ja. Det behöver inte vara så komplicerat. Nu när jag var i Thailand i 2 veckor någonting så enda jag längtade hem till det var köttbullar, mos och lingonsylt och lite gurka, saltgurka. Ja. Det är ju liksom väldigt enkelt men så fruktansvärt gott. Jajamän, det är det enkla. Stekt fläsk med löksås eller stekt fläsk med raggmunkar. Du vet, det är salt och peppar och så är det lite potatis och lite kött och sådär. Det... Sen är man hemma. Ja, sen är man faktiskt hemma. Men sen tycker jag också mycket om den här snabbmaten på stekhällen. För att gjorde en sån här Philadelphia cheese sandwich eller vad den heter. Ja. En sån Philly cheese steak sandwich. Också bra smörgåsar. Mm. Mättande rejält. Och i dessa tider också prisvärt. Och en
spansk omelett då, så är det ofta potatis som är en nyckelingrediens. Det är ofta det man hade hemma. Kan du dra runt potatisen lite grann där också? Det är så fruktansvärt mycket ägg vi har där, så att vi kör en omelett vid hela kamerateamet ja, där också. Ja, men det tycker jag. Absolut. Vill vi inte att det här ska blandas eller? Eller det spelar ingen roll? Vill vi hålla de här potatisarna lite ifrån? Ja, vi kan köra på dem. Vi kan bryna på potatisen lite grann. Du kan dra upp den lite grann här, för att jag såg att jag hade inte på innersta ringen. Det är ju tre brännarringar då. Okej. Men att det inte regnar i Borås, vet du, det är till och med så jag är förvånad. Ja, det brukar regna här. Ja. Det skulle ju vara regn idag. Jaha, okej. Jag har ställt fram ett stort parasoll. Alltså det är otroligt kul och trevligt att vara här. Jag brukar ju vanligtvis inte hjälpa till att laga maten. Det sker ju inte. Det här är ju liksom, det är ju en liten extra, det är en liten rolig grej. Vi får se hur vi bedömer det här, men hittills så har jag det otroligt, otroligt trevligt här i Borås en söndag som denna. Jag trodde faktiskt aldrig riktigt att jag skulle åka hem till kaptenen och stå med han och laga mat. Vi har gjort lite grejer på Skeppsholmen. Otroligt kul att vara här, och jag tror verkligen att maten kommer smaka jäkligt bra. Och drinkarna och allt. Det är kul, det är roligt. Det är inget negativt alls här. Det är bra kaggarkänsla med andra ord. Nu går jag tillbaka och hjälper till här. Ja, titta här va. Nu kör vi ihop allting. Ja. Så nu börjar vi alltså gå mot ett slut här med andra ord. Exaktamente. Vi börjar gå mot servering. Ja. Eller ja, mot servering. Vi ska ge med ägget först i varje fall. Ja, just det. Ägget, det är ju rätt kul att göra en omelett för ett helt kamerateam på ett ägg. Ja, det... Hur man säger det skulle ingen tro på. Den kan du använda där. Så kan du verkligen snurra runt det sådär. Jag fick en julklapp av en följare. Han skickade denna till mig. Kapte mat. Den var cool. Ja. Ja. Och så skrev han till mig för ett tag. Ja, har du använt ölöppnaren än och sådär. Och jag har ju inte druckit öl på jättemånga avsnitt. Nu ska vi ha lite salt i det också. Tar du lite nypor, du vet som finkockar gör. De tar ju en nypa så strör de över lite grann sådär. Peppar, det är ingenting. Eller vad det här var? Den, ja. Drar du runt den så som gammelmormor gjorde... Men... förr i tiden. Okej. Okay. Så ja. Nej, utan... vad menar du? Så ja. Så dra runt där. Ja. Åt andra hållet. Så. Och så aktar vi ett champagneglas där också. Det, annars blir det inte bra. Och sen öppnar du upp den här lådan. Precis. Ja. Och titta nu vad som ligger i den lådan. Vet man inte om att det är en gammal kvarn så där, så är det svårt att veta hur en... Ja, jag hade ingen aning. Nej. Det är det. Titta, det här är ju gott. Och så skickar du på så mycket peppar som du vill ha nu. Tänk nu på att det är ganska mycket peppar i hela ja, den lådan. Det så, och det är faktiskt gott på början också. Håll lite mer grovmalen peppar. Så. Skål på det. Skål. Årets första påskör. Ja. Den här var nice. Det gillar jag. Det är så här fräscha vårtoner i ja, dem också. Ja, verkligen. Mm. Den såg lite läskig ut, men det var... ja, det är tuppen där. Mm, exakt. Skulle vara en struts på egentligen. Ja, verkligen. Är det samma spackelspade som du alltid har köpt? Ja. Okej, okay. Den har hållit alltså? Ja. Nej, alltså jag har lite olika. Jag har en här. Titta på den. Ja, okej. Okay. Ja, men titta. 100% stekens lovers. Ja. Så att de här köper i färgaffären bara. Ja. Nu gör vi så att vi lägger ut det lite grann. Mm. Sprider ut det. Och då tänker jag att vi tar detta. Strutsägg utblandat med påsköl. Ja. Ett ägg. Ett ägg. Och så har vi druckit ett. Alltså samma. Ja. Dessutom. Exakt. Det är mycket man kan göra på ett ägg. Ja, helt sjukt. Ja, hur gör man här då? Ja, jag tänker om du jobbar lite där. Och så tillsammans på något sätt kan vi bara dra... Så att det här flytande hittar nya ytor och kommer ner mot hällen. Just det. Och när man gör en omelett på en stekpanna inne, då tar man och lägger tallriken på stekpannan och så vänder man runt så. Mm. Det är lite svårt att göra här. Ja, det går inte riktigt. Nu är du stark och så, men jag tror du kan inte lyfta. Nej. 60 kilo, nej. Kommer du ihåg om vi satt i salt i omeletten? Jag har saltat. Ja, du har gjort det. Ja. I själva omelettsmeten. Ja, nej, det har vi inte gjort. Nej. Nej. För jag tänkte det också. Det är, vi skyllar på äggtoddyn. Ja.
Ja, verkligen. Nu kan vi låta det ligga där och gotta sig. Vi kör över spenat. Mm. Det är ju Carl Alfred. Det är, ja, ju, det är ju du. Eller, du har till och med en grön tröja på dig idag. Ja, ja. Och sen, jag är ju inte den här kalorijägaren, så jag tar gärna på lite riven ost också. Det gör du helt rätt i. Och så får detta ligga här och skämmas lite grann nu. Ja. Det... Man vill ju bara dyka in här. Lite så känner jag. Jag köpte en manchego-ost, en spansk ost igår. Mm. Men så glömde jag den på bandet. Nej. På ICA-affären. Köpte fint i delikatessdisken, en riktigt fin bil. Så nu blir det en vanlig panna, ja du vet, en italiensk så. Funkar det också. Ja, ja, herregud. Men det skulle varit lite gott att sy ihop säcken med en spansk ost, tänkte jag. Det hade kunnat gått sämre. Det hade kunnat gått sämre. Ja. Vi lagar här lite sen. Så, så. Frågan är om vi ska dra den över kanten. Jag hakar loss den här. Ja, 3, 2. Okej. Vad tror vi? Vi tar lite ost också. Nu har vi målat. Ah, ja. Ja, det gör vi. Det gör vi. Det ser alltid trevligt ut. Där är vi. I mål. Där är vi i mål. Jag tror att det här kommer vara jäkligt gott. Och jag är ju hungrig. Du är hungrig? Jag är väldigt hungrig. Så vi hugger väl i. Vi hugger i. Kan finnas spår av protein. Det tror jag absolut att det kan göra. Vi har salsiccia, vi har strutskött, vi har potatis, lök, spenat och framförallt vi har strutsägg. Bon appetito. Ska vi skåla först? Ja, men det gör vi. Ja, det, gör vi. Det är alltid gott att rensa lite grann. Ja. Så. Skål. Det här var inte dumt. Man får ju med, det är så mycket av allting. Mm. Och det är omöjligt att inte få med någonting, för allt är ju... Det känns ju att det här är ju... Man sitter ute på i någon bakgata i Andalusien, i någon bergsby eller någonting. Ja. Och beställer en så här riktigt... Det är ju rejäl mat, är det. Mm. Det är ju ingen fin mat sådär, utan det är ju mättande, gott, rejält. Ja. Mm. Mycket, mycket smak av allting. Mm. Chilin gjorde sitt jobb. Ja, jag kände alltså, det. Perfekt. Men det här är ju... Proteiner, el grande. Ja, för en träningskille för dig så måste detta vara hyfsat näringsrikt, eller? Det är det, absolut. Du? När jag tänker omelett så tänker jag, alltså ägg, någon typ av skinka, någon liten grönsak och kanske en ostskiva och smaka upp det. Och lite spenat. Det här är ju en väldigt lyxig variant av en omelett, skulle jag vilja säga. Och allt idag har varit otroligt lyxigt. Och det här är ju lite... annorlunda än vad jag brukar göra och vad jag kommer göra i avsnittet. Jag åker hem till folk och de får styra sin show själva lite vid grillen eller stekhället. Men nu har jag hjälpt till idag. Och det har jag absolut ingenting emot. För vi har haft otroligt, otroligt trevligt. Men jag kan vara utom tävlan. Om det är tävling så är jag utom tävlan. Så att det. Alla dina följare ska inte... Det här är bara liksom en sån här lite side-grej här. Ja, det sa jag också förut. Jag har inga ambitioner på det. Utan jag vet att du har så många kloka följare som lagar så god mat på grillen. Mm, absolut. Det här är en liten side bara. Jag måste bara säga stort tack för att du kom hit. Var med på allt det här. Du har ju allt möjligt. Strutsägget. Ja. Allt? Ja. Jag har en liten present till dig. Okej. Okay. Ja, för att du har berikat Borås att komma till denna grandelstada. Så har jag någonting du ska få ta med dig. Okej. Okay. Som du får göra vad du vill med. Jaså. För det är ju påsk. Just det. Och vad gör man inte när det är påsk? Man äter ägg. Mm. Mm. Nej. Jag får ett strutsägg. Du får ett strutsägg. Ja, stort tack. Gör vad du vill med det. Ja, men lite du får göra exakt vad du vill med det. Det kommer från Romsås strutsgård, precis utanför Borås. En hängiven gammal strutsuppfödare. Så att, gör vad du vill med det. Ja, häftigt. Ja. Stort tack. Ja. Tack så jättemycket. Du, kaptenen. Mm. Stort tack för att du kom hit. Mm. Du får med dig en påskull också. Ja, det är så. Kan det bli med påsk? Till som kollar på videon, glöm inte att gå in på kaptenens YouTube-kanal och kika lite vad som finns där. Jag gästar dig också och så kanske blir mer i framtiden. Jag och Joppe kanske bjuder dig på något trevligt någon gång. Ni är alltid välkomna och det vore en ära att besöka era podd och sådär också. Ja, men det måste vi lösa. Absolut. Ja, de har varit hemma hos kaptenen då. Det är inte alla som har varit det. Och jag fick till mig med lite presenter också. Ett ägg och en öl. Alltid trevligt att hänga med kaptenen. Otroligt. I Borås dessutom. Hörrni, nu ska jag rulla vidare till nästa deltagare. Hej på er.
Nu ska vi hem till en kille som heter Elvis. Och det finurliga här är att jag vet inte riktigt om han har en grill. Jag har skrivit till honom flera gånger och sagt att serien heter ju då Hela Sverige grillar. Så har du ingen grill, då är du inte med. Och han har sagt jo, men jag har en grill. Och han verkar bo i lägenhet. Och jag vet inte riktigt hur de där löser det. Är elgrillen i fönstret här med eller? Ja, ingen aning. Elvis, nu ska jag hämta det. Ja, var kom solen ifrån? Helvete. Ja, nu är vi framme här. 25-man. Ja, första dörren till höger tror jag var här och så. Hallå där! Tjena! Kom in! Tackar! Det här är din... Okej. Okay. Jajamän. Fan, vad schysst du har det här. Ja, men så det här var en rådjurssadel som en vän till mig har skjutit. Nej, på riktigt. Jo. Det är kul med så här historier om så här, ja, det här är det här och det har liksom min farsas, vad vet jag, min morfar har skjutit det och det ena lägger, det som försöker med det. Så det är kul. Men vad tror du att det var för något? Rådjurssadel. Mm, okej. Okay. Nu till den stora frågan. Hur ska du lösa grillmomentet? Aha, ja men där ser han. Ja men det är en koll. Vet du vad jag märker här direkt nu? Det är att du har ju koll på läget. Och det är, jo, genom förklädet. Det säger mer, alltså mer än vad man tror. Och sen typ det här, jätteintressant. Du behöver inte berätta mer. Har man en tempcheck på köttet så har man stenkoll också. En liten charkbrycka. Allt känns bara seriöst och bra uppstyrt. Men jag tänker att du borde typ inte säga så mycket mer. Okay. Så jag låter dig liksom ta över showen, göra ditt. Och jag dyker upp kanske någon gång under processen, och, men speciellt när det är klart. Lycka till! Kör hårt! Vi ses snart. Hej! Tack! Tjena, jag heter Elvis, jag är 17 år och jag ska bjuda Samuel på rådjurssadel med potatis och sidfläsk som är rökt på spett med grillade rotfrukter och champignonsås. Jag tänker att det här, han gillar kött, han gillar potatis och sås, jag tänker att det här blir bra. Här har vi potatis som jag på spett, som jag har kryddat, och oljade morötter. Här är själva rådjurssadeln som är skjuten här i skogarna i närheten. Som jag tänkte köra på en liten glaze på. Med honung och timjan. Sen har jag förberett en champignonsås med enbär här borta. Som jag hade tänkt värma på sen och ha i. Så ja. Här har vi grillen. Webern, underbara. Tänker att vi slänger på lite kol här bara. Grill, då är det kol som gäller. Inga fjuttiga elgrillar eller... Och så inga tändgafflar på det, utan tändvätska och riktig vanlig kol. Lite dåligt ös på den, va? Så. Jag har alltid älskat att grilla. Sommaren är det mycket grill. Sen har vi främst varit hamburgare innan. Så, nu lägger vi på honungs... glaze med timjan, lite andra örter och kryddor och olja för att få lyfta smakerna lite på den här. Jag brukar lägga kolen på liksom ena halvan av grillen, så kan man lägga allt annat som inte ska vara direkt över elden lite vid sidan av. Jag kan nog lägga dem här vid sidan av, tror jag. Jag vet inte exakt hur lång tid köttet kommer ta, men jag tänker att jag lägger på det när vi fått bra glödbädd. Hört rykten om att Sampe tidigare får smaka på svarta morötter. När jag tänker med morötter, då är det viktigt att man bara lägger dem vid kanten så att de blir liksom mjuka och inte får alldeles mycket färg. Sen tycker jag det var ganska dålig glöd på den här kolen just nu, men får se om det tar sig. Ja, nej men vad fan, här sitter jag och chillar med boysen här då. Det är jäkligt trevligt. Vad säger ni? Är han duktig på matlagning? Absolut. Bäst under. Ja, jag fick ju höra att han aldrig käkar Subway, Donkey eller något sånt. Nej, där. Han gör sin egen mat hela tiden. Ja. Men det är ju asnice en sån polare. Ja. Jag tror inte riktigt jag har en sån. Alla mina polare gillar bara att äta. Ja. Men ingen vill laga maten. Planterar han någonting här inne? Ja, jävligt mycket. Ska jag nog slå ett getöga där? Chilipeppar, rosmarin, timjan, tomater var det? Ja. Ja, men det här är ju trevligt va? Och då, okej. Okay. Och det här använder han då sen till sin matlagning då eller? Men alltså det här känns ju rent spontant som att han kommer ju vara bäst i det avsnittet. Ja. Alltså av det lilla jag har hört och sett så jag får ju viben direkt. Och återigen förklädet. Och tydligen hade han haft på sig det, vad sa ni, 2 timmar innan? Ja,
Han har varit beredd. Ja, det är bra. Det här kan ju inte bli dåligt. Jag kom på vad som var fel precis här. Att jag hade ju stängt luckan underifrån, så det kom inte in någon luft. Så det var därför hela elden dog. Egentligen ska den ju stå och dra ganska länge tycker jag med glöden, men jag kände att jag inte orkade vänta riktigt idag. Jag känner nog att det blir dags att lägga på köttet nu. Den blev lite rinnig den här tyckte jag, men det ska nog funka. Tänker vi lägga den rätt över glöden där så får den riktigt fin färg. Jag har stekt kronhjort, men rådjur är inget gjort. Kan tänka mig att det är ganska lika. Så dålig tång. Många käkar ju väldigt mycket ute och Donken och Subway och, men jag och mina vänner brukar ses några gånger i veckan så och laga mat. Oftast jag. Mycket hamburgare. Jag tänker stoppa in termometern nu kanske. Ska vi se, brukar jag sätta den i tjockaste delen inne vid benet här. Så tänker jag vi gör den till 52 grader ungefär. Kan säga så här. Jag sitter i soffan där inne. Ja. Och det luktar jävligt gott. Fan. Härligt. Vad är det som låter? De håller på att bygga. Fan. Ja. Det gick fort med den här köttbiten. Ja. Mycket fortare än vad jag trodde där nu. Är det kemetylen jag ser där? Så jag. Jajamän. Så jävla fint. Och Webergrill. Ja. Absolut, absolut. Så. Ska vi provskära lite i den här? Kanske behöver lägga på de här igen. Ja, det är för rått här. Ja, gud ja. Fan också. Ja. Lägger vi på den igen. Ja, nu väntar vi då på maten ska tillagas där. Jag börjar bli väldigt hungrig så jag håller på och ritar, eller målar rättare sagt, en hamburgare här då, som jag tänker ska visa lite, inte kanske vad jag är sugen på, men vad jag hade kunnat käka upp just nu. Ska jag skippa salladen eller? Ja. Jag tänker att vi kör det sista på känsla här bara. Fick höra rykten om att han hade varit hos Kapten Mat. Det känns som att det blir svårslaget, men vi får se. Fun fact där också är faktiskt att jag gick i samma klass med Kapten Mat som min mamma. Samma kockskola. Lite kul. Jag vet inte vad de andra har varit för några, men löser vi det här nu så. Men det är ganska skönt ut idag. Fan, nu i mars, det är ju t-shirt-värde nu. Jag skulle nog säga att det är klart det här nu. Jag ska stå och dra en stund där inne också. Ska vi in och skära den här igen nu då? Det är fin färg den har fått nu. Innan jag skär upp den ska den få stå och dra till sig lite. Ska jag värma på den här champignonsåsen. Tyvärr så hade vi inga kantareller kvar så jag fick köpa champinjoner. Tanken från början var att det skulle vara en kantarellsås, men jag tänker att det här funkar också. Min tanke var att ha sås i botten och så lägger vi allt på det. Då ser vi, kanske hade varit fint att toppa med något grönt. Jag tänker att jag ska försöka få med lite champinjoner och lök och sånt från såsen nu. Sampe gillar ju sås. Sen måste jag också tänka på hur det ser ut. Såsen är ju inte fokus i den här rätten riktigt. Utan det är ju det här underbara köttet. Så vi ska se hur jag ska skära det här nu. Nu har det fått stå och dra. Så perfekt ju. Aldrig serverat upp den här rätten så här innan. Men jag tänker att vi gör något på känsla bara. Sen är ju väldigt gott med alla tillbehören. Jag tycker det är viktigt att man tar lite av allting när man äter från tallriken. Jag sett att många tidigare bara har slängt upp allting på tallriken. Men jag tänker att man äter ju med ögat. Så för mig är det viktigt att det också ser bra ut. Tycker ändå det blev okej. Okay. Tänker att vi toppar med lite salt. Ändå saltat allt ganska bra. Men jag kan tänka mig att köttet behöver lite till. Just det, en sak till var det. Min farmor har gjort egna råröda lingon. Så. Sen har jag tänkt lite på dricka till det här. När man snackar om vilt så brukar man ju prata lite om IPA och sådana där öl. Men jag har faktiskt köpt en cider till Sampe. Jag tänkte att äpple är också lite skog var min tanke. Så. Tänker jag att vi serverar detta. Tjena! Hallå där! Så då? Amen. Kolla här! Okej. Den här tallriken ser ju väldigt, väldigt intressant ut. Okej, men nu får du jättegärna presentera. Vad är det som är på tallriken? Alltså det här känns som Sveriges mästerkock. Alltså verkligen. Nej, men det är så estetiskt snyggt. Och det är så här, det är alltid så gott. Det är omöjligt att det här inte är bra. Men berätta gärna, vad har vi här? Härligt. Ja, i botten har jag en champignonsås.
med enbär. Köttet är en rådjurssadel, filén på sadeln. Mm, mm. Som jag har grillat med en glaze uppe på med honung och timjan. Bredvid där så ser du att jag har haft potatis och rökt sidfläsk på spett. Oh, rökt sidfläsk, det är yeah. Trevligt alltså. Och så även lite grillade morötter då. Ja, okej. Okay. Mm. Det här var sjukt gott, okej. Okay. Är det här någon typ av signaturrätt eller är det... Nej, det här är... Det här är något freestyle. Otroligt freebasat bara. Ja. Det... Men vad, jag har ju hört av polarna nu att du älskar att laga mat, det är din grej. Vad är favoriträtten om du ska göra någonting schysst? Ah, jag gör hamburgare då. Mm. Så är det. Okay. Mm. Jag är ju likadan om jag ska vara helt ärlig. Ja, men det är kul att testa lite annat. Nej, men annars är det mycket kött. Mycket kött. Väldigt mycket kött. Nötkött. Ja, ja. Och grill på sommaren. Absolut. Ja, men det där är bra. Alltså. Det är bra. Jag kan säga så här, hittills, det här är otroligt, otroligt bra. Den här kombon var... Ja, ja. Mm. Jag fick höra att du hade varit hos Kapten Mat. Precis. Jag tänker att det känns svårslaget, men... Ja, han var ju lite ett wildcard där, vill jag ändå säga. Mer lite av en rolig grej. Där fick jag till och med hjälpa till att laga maten. Ja, det var så. Mm. Okej. Okay. Mm. Han satte mig i arbete, men det var ju bara roligt. Han bjöd ju på allt möjligt. Jag fick en strutsägg av han. Ja, spännande. Ja, så det har jag med mig hem nu. Ja. Så jag vet inte, kanske får du upp en struts. Vem vet? Alltså. Vill ni ha en video på det? Skriv. That was so fucking nice. Det var riktigt jäkla bra. Ja, nej, helt sjukt. Och någonstans så käkar mig i magat också. Eller? Mm. Och det här är ju väldigt snyggt för ögat, som jag sa innan. Det är estetiskt och det är alla smaker. Alltså allt smakar väldigt, väldigt mycket. Det här påminner fett mycket om sista killen jag var hos. I Västerås. Okay. Jag vet inte om du har sett det. Jo, just det. Han som gjorde med potatis och grejer, alltså väldigt mycket. Och det är så här, allt smakade bara otroligt, otroligt mycket. Och det var sjukt bra. Det här är också, alltså, om inte bättre, alltså, helt ärligt. Köttet, hur nice som helst. Jättenice. Det... Jag vill hitta en balans där med liksom allt det här vilda tillsammans. Ja, men verkligen. Lite... Ja, men det har du verkligen gjort. Och det är sjukt bra. Den här ska du ha. Det är, tack. Och jag har hört att du har kämpat mycket. Du har sprungit ut. Det har varit mycket spring. Ja, verkligen. Och det fina här nu är att det smakar bättre för att det är på grillen också. Mm, precis. Man känner ju det. Du känner kolen. Ja. Jag känner kolen, jag känner kemetylen. Men alltså. Du känner att det är Weber. Ja, allt. Du känner ingen smak av tändvätska eller så i köttet eller? Lite nu när du säger det så kanske. Det är ju ingenting jag tycker är dåligt. Nej, precis. Nej. Är det tändvätska på köttet? Nej, men jag skulle dra på lite extra på kolen där och så var gallret. Så körde jag nu kan köra rätt över gallret där. Men, ja. Det kanske är det nya, att marinera köttbiten med lite kemetyl. Vad vet jag, Joppe, är det någonting du och jag borde testa kanske till nästa video? Nej, du, helt ärligt, det här var otroligt gott. Alltså, otroligt. Alla smaker, allting, allt smakar skitmycket, jättenice kombinerat. Det här är bäst, är avsnittet, utan tvekan. Är det så? Ja, nej, 100%. Nu har jag varit hemma hos någon cykel, kanske finns någon annan som är jätteduktig, men hur gammal är du, 17? 17, ja. Mm, det är sjukt bra. Att du är med på min kanal och lagar mat här. Du borde ju köra någon mästerkocksgris där. Nej men gud, tack. Ja. Nej men alltså ärligt, det här var sjukt, sjukt bra. Det tycker jag verkligen. Men jag checkar upp och så snackar vi lite mer sen tror jag. Ja, det är bra. Absolut. Hej. Sampe was here. Den är bra. Det gick ju väldigt bra det där. Shit, det var kul att tycka att det var så gott. Jag provade att göra något liknande igår. Men då gjorde vi med ribs och lite annat. Lite annan sås och så vidare. Men det här var ju verkligen kul att det var så gott. Ja, men att det funkade med lingonen och morötterna och allt tillsammans. Ja, när Samuel sa där att jag var bäst i Borås. Det var riktigt kul. Bättre än kaptenen, det var roligt. Ja, jag vet inte. Om man tänker om man skulle, något man skulle förbättra med det här så kanske såsen då möjligtvis var lite tråkig. Han kommenterade inte riktigt jättemycket på något så, men den hade man ju kunnat ha och göra någon så här calvados-sås. Jag vet inte riktigt, faktiskt. Då har vi det. Tackar. Hoppas Per och mig en smak du gillar. Ja, annars verkligen. Och lite proteinbars. Ja, gud ja, det är bland favoriterna. Jag hörde att ni börjar gymma mycket också. Ja. Så det är både koffein och protein där. Ja, gud, det var perfekt. Så det är bra. Och när du är i Stockholm, som sagt, då bjuder jag på käk. Jag lovar det. Ja. Du,
Nu har jag målat lite här. Jag har gjort en hamburgare. Det var inte det du bjöd på. Så den här tavlan får du. Nu har jag som har lånat er utrustning här för att måla den här. Så det känns lite konstigt att säga så. Så den här vill jag att du behåller tills du är 70 år gammal. Sen ska du försöka sälja den och kolla vad den går för. Eller så behåller den hur länge du vill. Nej, men helt ärligt. Stort tack för att jag fick komma hit och käka den underbara maten. Du är riktigt duktig. Du var bäst i avsnittet. Jag tycker alla kan ha på det lite. Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. Oj, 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 gott folk. Fy fan vad vi har käkat i Borås. Alltså, min kagge är helt sprängd. Jag ska vara helt ärlig. Jag har käkat så mycket så att till och med mina brallor har gått sönder. Det är helt sinnessjukt. Jag bara säger stort tack till Borås och tack till alla som jag fick komma hem till och käka oss. Det betyder verkligen otroligt mycket. Ni får jättegärna kommentera nästa stad jag borde dra till och göra episod 3. Och med det sagt, gott folk, ska jag traska vidare i den här jättetrevliga geggamojan. Hej på er. Glöm inte att subscriba mot 500k. Tjena, tjena.